Virke kyrka ser gammal ut, och visserligen fanns det på platsen redan på 1100-talet en kyrka i sten. Denna kyrka var mycket liten och hade halmtak ända fram till 1830. Men den nuvarande kyrkan uppfördes 1862 efter ritningar upprättade av arkitekten vid överintendensämbetet Per Ulrik Stenhammar, som även var flitig kompositör av både sakral och profan musik och det gick i arv. Han var far till den ännu mer kände tonsättaren Wilhelm Stenhammar. Det var biskop Johan Henrik Thomander som slog fast att en ny kyrka måste byggas som ersättning för den gamla, som blivit alldeles för liten och dessutom var i dåligt skick. För att få råd med bygget tvingades församlingen ta lån som betalades tillbaka genom att utverka skatt av bönderna. Men pengarna räckte ändå inte till att ordna uppvärmning i kyrkan. Under de första 17 åren fick kyrkobesökarna vintertid sitta i en utkyld kyrka under gudstjänsterna. Först 1879 installerades en kamin. Kyrkklockan från 1524 blev omgjuten 1765 efter att den ramlat ner under nyårsringningen. Den var redan då enligt uppgift i dåligt skick. Den hade börjat spricka, bland annat genom en konstig gammal sed där socknens drängar på midsommar eller julafton gav sig upp i tornet och dängde på klockan med påkar. Kristusbilden på altaret som förskaffades till kyrkan under andra halvan av 1930-talet är en mindre kopia av Bertel Thorvaldsens skulptur som finns i Vårfyrkyrkan i Köpenhamn. Skulpturen som var en gåva från Arbetsföreningen ersatte ett tidigare altarkors. När man 2012 firade 150 år ville man ha ytterligare en staty. Inför 500-årsfirandet av att Martin Luther satt upp sina berömda teser i Wittenberg gjorde den tyska konstnären Ottmar Hörl ett antal en meter höga statyer av Martin Luther i blått, rött, svart och grönt. Vilket kyrka valde att köpa in en av dessa i svart. Från den medeltida kyrkan finns bland annat en gravsten från 1528 med inskriptionen ”Här ligger Maten Svesen”. Även mässingspatet på dopfunten med en bild av Sankt Göran och draken är från den gamla kyrkan. Den gamla dopfunten av sandsten förvaras på Lunds historiska museum. Den nuvarande funten är formgiven av Gustav Widmark från Helsingborg och skänktes till kyrkan av Virke syförening 1957. bordet med ljushållare är från Baltiska utställningen i Malmö 1914. Kyrkans första orgel kom på plats 1764. 1888 köpte man en orgel från Stora Harje kyrka, som sedan 1922 ersattes med en orgel byggd av Mårtenssons i Lund. Den orgel som nu står i kyrkan är byggd av Johannes Kynkels orgelverkstad i Lund. Vitningarna till orgelfasad och läktare är från den föregående upprättad av Ferdinand Boberg från Stockholm, som var en av sin tids främsta arkitekter.